Klockan är 03.20. Det är torsdag 25 maj 2023. Jag har gjort två filmer nyss. Konstigt man ska berätta saker så glömmer man saker. Just det, ofta har man inte för bråttom. Tänk efter, så kommer man på saker. Jag sa ju nu, nu har jag kört in på den vägen som jag berättade om, som mitt för den vita lådan. Nu är jag inne på den vägen. Kört in mitt på den vägen också. Nu ser jag suddigt igen. Nu kanske jag varit med. Ja, i alla fall. Och det jag skulle säga att de dagarna i trakten är inte så, utan jag vill köpa på en sida hela tiden för att slippa gå ut. Så att de dagar jag köper den vägen jag berättade om, som jag brukar ofta köpa fredagar och lördagar, då brukar jag nästan alltid, då kör jag alltid så att i stort sett kan man säga att jag kör in på den vägen, kör på den vägen så jag berättar om, så att jag kommer ut på den vägen som jag filmar från. Och sen kör tillbaka sen samma väg igen de dagarna. Så där jag vände på förra filmen, dit kommer jag efter ta igen sen. Så jag kommer tillbaka samma väg som jag körde nu idag. Då också. Fast jag har kört ända ut där också då. Och delar den där vägen också på ena sidan. Så den andra sidan tar jag sen på vägen tillbaka. Lite svårt att förklara, men jag kör tillbaka till den långa vägen igen sen. För att falla på en sida. Så jag kör, hur ska man säga, jag kommer från en väg, delar ena sidan, går ut på nästa väg, delar den sidan, så vänder jag och kör tillbaks andra sidan, så nästa väg, och sen kommer på den sidan och ena sidan på nästa väg igen, och där var där jag vände idag. Och på fredag lördag när jag tar den vägen som jag berättar, som jag brukar ta, då tar jag nästa väg igen och tar den vägen, och sen tar jag in, ja, kör förbi den vägen som jag filmar på. Och så tar jag ena sidan där och så ut på den vägen där jag berättade att den där Expressen var. Och så tar jag ena sidan där. Och sen kör jag tillbaka sen alltihop. Och så kör jag in på den vägen, ska man säga, som jag kom innan. Och sen ut på den vägen som jag bara kör fredag och lördag. Och sen ut på den vägen där jag vände. Och sen höger igen. Och då har jag redan kört där. Och sen kom jag till den vägen där jag kört, där Expressen kört fast. Och då kör den andra sidan från vägen. Och sen kör jag in vänster. Och då kommer jag in här på den här vägen. Och nu kör jag på den här vägen. Ena sidan. Så tar jag med någon låda här som är långt senare. Eller senare på trakten. Och så kör jag bort. Tar ena sidan. Sen vänder jag. Sen kör jag tillbaka den här vägen. Och så nästa väg då. Så att jag kör ju längre mot trakten egentligen, för att jag vill inte springa ut mer nödvändigt, utan jag tar en sida i taget. På det sättet är det ju bara en sida på vägen, men för det mesta är det båda sidorna, och jag kör en sida i taget. Så här till exempel kör jag jämna nummer först, och sen åker jag vända och kör och jämna sen. Hej då! Det är svårt att förklara exakt hur det är, men det är lättare verkligen. Ja, nu har jag stått där och pratat sedan snart 4 minuter. Så folk behöver blunda varför jag står här. Ska köra fram och ska lägga upp den här filmen. För att jag är nu precis för att kanske blunda varför jag står här så länge här. Folk undrar att man står mitt i nätterna. Hej då. Tack och hej. Trakt 228 här.